kedjan här med Weissbach, Brandemark och Lander. Så spelar Lander den rätt i gapet på motspelare Manuel Maurer och Folkesson Algman Bolin. Folkesson Algman här bakom målet och så Maurer. Och då är det 1-0 för Växjö och vi har inte ens spelat en minut. Åttonde mål denna säsong och det börjar ju med att Lander spelar helt fel här. Man bra tryck ifrån Vipers och då är det 2-0. Han kan bara raka in den här Marcus Ekengren till 2-0 Växjö Vipers 11 minuter. Växjö har börjat riktigt, riktigt bra. Fint spel här också. Enkelt med ett par Lindbäck. Svår passning. 2-mot-2 läge här. Omställning för Växjö Vipers. Folkesson Algman utåt. Och det är ju klapp, klapp spel och Bolin gör 3-0 för Vipers. Ja, se och njut här. Men så här får det inte se ut. Och inte mot Maurer, Folkesson, Algman och Bolin. Sista möjligheten här då i spel 5-4. Fritzell Landwehr utanför returen! Och då är det reducerat! Och där är han ju. Ja. Till slut fick man trycka och en sarg retur. Studsar perfekt fram till Arvid. På spel här upp på mål och det är ett klapp, klapp fel och då är det Lindbäck som är målskytt. Ja, elegant av... Ja, det är ett par vackra mål här i matchen. Här är det Pixbo som bjuder på det här spelet och Lindbäck kliver in ostört. Nästan ställa om. Ja, vilket läge det kan bli här. Direkt från en utvisningspåse så droppar han bakåt till Weissbach och det är 3-3. Och sen så faller de som käglor, Växjöspelarna, men det gör ingenting. Koll. Ja, lite nedstuds här för Pixbo, men avslutet är rappt i botten och sen är det mål. Fallentun, diagonalt. Och vilken räddning av Kastengren! Wow, och här kommer Sankello och Växjö gör 4-3, ny i målskytt. Men titta på Kastengrens räddning. Ja, titta här igen alltså, det här är ju en ja, otrolig räddning. Månen var säsongens räddning här. Han slider som det är när Dominik Hasek här och så är det ny då som får bollen av Sankell. Ja, kan Pixbo ge en respons på det här? Här kommer bollen in framför mål. Avslutet till 4-4! Han med två målskytt, Fabian Lindbäck. Jättefint spel och där är ledningsmålet. Där är ledningsmålet ifrån Viktor Johansson. Pixbo 5, Växjö 4. Viktor Johansson, fjärde målet för säsongen gör han här. Och det är ett viktigt mål och han kan bara stötta in den där. In på mål och så styrs den. Så när. Sankell fångar upp. Minuten kvar. In framför mål, där kommer kvitteringen. Växjö kvitterar till 5-5. Med 56 sekunder kvar och är det Folkesson Algman som står och styr in den där. Ja, det är väl Folkesson Algman som får det målet då. Fritzell. Fin passning, här spelar man bra, Lander! Pixbo vinner, 6-5. 39 sekunder in. Men på det här sättet gjorde man det. Fin öppnande passning. Pixbo del 6-5. Och Pixbo fortsätter. Serien på segerspåret. Matchens vinnare.